fucking live nu. Ja, live. Nu ska vi se. Jag får en fråga här vad vi knapptryckarna om vi är parti eller det frågan om vi är det och så. Hur, vi har inga frågor och vi har inga, får jag en fråga här om. Men då tänkte jag att jag ska berätta. Då är det så här att i vanliga fall när man röstar, som jag har gjort sedan jag fick rösta, då fick man ju rösta på, då kände man att en fråga där hos dem och en annan fråga hos dem och en tredje fråga hos någon annan. Det fanns ju aldrig något parti som man höll med hela vägen ut. Då kunde man ju inte bli medlem, i alla fall inte jag. Och nu när knapptryckarna kommer, då känner jag att det här är precis det jag längtar efter. Nu får jag rösta precis på mina hjärtefrågor. Och då är det så här att vi då knapptryckare, vi kommer föra fram folkets röst in i riksdagen. Och det är ju direkt demokrati. Och då kommer folket att få rösta. Och det som folket röstar om, det är det som ska föra in i riksdagen. Jag kan säga ett exempel. När man sitter där och lyssnar, jag har varit ganska mycket in i riksdagen sista åren och lyssnat på dem. Ibland är det bara 27 personer där inne. Och då kan vi kanske komma och säga så här. Ja, men den frågan som ni har röstat ja på 27 personer eller 50 personer. Även om alla är där 349. Då kan vi säga så här. Nu är vi 3 miljoner människor här ute. Folket. 3 miljoner av folket säger nej till det ni, några stycken, säger ja till. Då blir det så tydligt vad folket vill. Då går de emot folket. Det är oss. De ska ju tjäna oss. Riksdagsmännen ska ju tjäna oss. Och de har glömt oss för länge, länge sedan. Och då som jag ser det här då. Man säger att man får rösta på sina hjärtefrågor. Och då blir det så småningom så jag tar en fråga från dem, jag tar en fråga från dem. Och det spelar ingen roll vem som kommer med sin motion eller sin fråga. Jag går efter mitt hjärta. Och på så sätt får jag rösta precis de med hjärtefrågor. Och då faller det. Då faller ju alla murar mellan partierna. Så då faller det. Man behöver inga murar mellan partier då. Det faller då för man röstar ju på sina frågor som man känner viktiga. Sen om du då har en jätteviktig fråga, du tänker det här har de inte med i riksdagen, den här frågan tycker jag är så viktig, jag vill göra en motion på den, då kommer du in med den till knapptryckarna och då gör vi om den, då får det vara en folkomröstning. Är det fler som tycker att den frågan är jätteviktig? Och det är det ju säkerligen då, man är ju aldrig ensam om något. Och då när de får folket rösta och då är det jättemånga som tycker den här frågan är så viktig, ja men då gör vi en motion av den och lägger in den till riksdagen. I en motion från folket. Och då måste de ju ta det på allvar. Då kan de inte bara kasta det i papperskorgen. När vi har gjort en motion. Då måste de ju ta den på allvar. På något sätt i alla fall. Så jag ser att det här är ju den enda lösningen som jag ser framåt. För när jag tittar i backspegeln på mitt eget erfarenhet av det här med att leva i ett samhälle och försöka göra sitt bästa, engagera och försöka på olika sätt. Och så ser jag då att myndigheterna och regeringen speciellt. Det pratas så mycket innan valen. Oj vad det ska bli bra. Allting blir bra. Det blir så bra hit och dit. Sen går det inte många dagar förrän de har glömt allt de har sagt. Och då har man glömt för då finns inga pengar. Det finns bara pengar till att köpa bomber och granater för och skicka till andra länder. Men vi har inga pengar till oss själva. Det är slut. Det är slut. Så våra gamlingar då får fortsätta. De som är fattigpensionärer och sjuka får fortsätta panta burkar och plocka burkar och ligga ute i våra parksoffor och sova och i trappuppgångarna. Sitta på centralen på vintern. Tills så länge de får sitta där. Sen måste de ju lämna centralen en viss tid på natten för att då åker de tunnelbana fram och tillbaka för att inte bli rånade på det lilla de har och överfallna och misshandlade. Så är det i vårt moderna land. Så vi är ju så rika, vi är så rika, vi är så rika. Åh, vi är rika, vi har råd med allting. Men inte till egna folket, vi har inte råd med någonting till eget folk. Vi vill bara ha, och vill folket ha det så då röstar de ju på det. Men vill man ha en förändring? Då får man ju rösta efter sitt hjärta. Man måste rösta på sin egen hjärtefråga. Det är väl det som det här direktdemokrati handlar om. Rösta på den egna frågan som jag känner är viktig. Och jag har rätt att rösta på den. Min röst räknas. För nu som det är räknas det inte längre. Så vi måste tänka om. Vi måste göra om hela systemet. Det här är alla där inne i stort sett. Jag vet inte om de är korrupta eller skrämda eller hotade eller vad det är för fel på dem. För jag känner att vi har bara ett parti där inne just nu. Så knapptryckarna är för mig. Och då tänker jag så här att man kan gå in själv och titta på sin telefon. Man går in på knapptryckarna.se och så tittar man där så står det att man kan rösta. Tryck och tryck och man kan rösta. Då kan man provrösta och rösta där på frågor som ligger där. Och då får man svaret ganska på en gång. Och då ser man att vi är 80-90% av oss. Vi tänker likadant. Vi röstar likadant för vi tycker likadant. Så majoriteten tycker likadant.
Och det betyder ju då att vi har en inre kompass som vet vad som är rätt och fel. Bara vi litar på den. Vi måste börja lita på oss själva igen. Vi kan inte lämna över våra liv och våra hela oss till myndigheterna. Vi ser ju hur mycket tokigt det har blivit i och med att folket har litat på myndigheterna alldeles för mycket. Vi måste ta tillbaka vår egen tanke, vår egen känsla, tron på oss själva, lita på dig själv och låt dig inte skrämmas, inte av något. Det finns inget att vara rädd för. Vi är människor, vi har överlevt i flera tusen år och vi har överlevt utan både stick och allt möjligt. Vi har äter bra, vi sover bra, vi ser till att få just med vätska och näring och lever på ett sunt sätt. Och då ser vi att de flesta, alltså människosläktet har ju överlevt i flera tusen år. På grund av att vi pratar med varandra, vi hjälper varandra. Vi är ju flockdjur som ska hjälpa och prata med varandra. Vi ska inte stänga in oss och låsa in oss och splitta oss med varandra. Nu som det har blivit så har de ju splittat familjer, de har splittat vänner, de har splittat, det är så mycket som är, har blivit på tok med de här sista två åren speciellt. På grund av skrämsel, skrämselpropaganda. Så när myndigheten säger titta till höger, då ska du absolut titta till vänster. Så det är liksom det jag skulle vilja lära alla. Och låt våra barn få tänka själva. Låt barnen få tillbaka sin tro på sig själv. Och låt dem leka fritt. Man behöver inte köpa färdiga leksaker. Göra allting färdigt för dem. De ska leka så som fröken säger. Varför får de inte leka själva? Det var ju 11-åringar som gick här förut idag. Och de höll med om alltihopa. De sa, ja, man behöver inte leksaker. Man kan hitta saker själv. Man måste utveckla sin fantasi, eller hur? Man måste utveckla fantasin. Och man måste få tänka och tro på sig själv. Vill du sjunga, lille pojke? Vill du sjunga? Är det du som mamma? Vad kul. Då, kom, jo, du får gärna komma och kommentera. Varsågod, vi blir så glada när de vill prata. Någon annan än vi. Varsågod. Jo, jag tänkte det som du pratade om, det är ju närmare. Det är ju inte någonting nytt, utan det är flera som har velat alltså, avskaffa de politiska partierna och bygga ett korporativt samhälle. Det kallar för fascism, det är på väg att korporativt, det är ett korporativt samhälle som ersätter de politiska partierna med olika yrkesgrupper exempelvis. Jag har en norrmattare som heter Per Engdahl om det här namnet för en 80 år sedan. Han ville införa ett sådant samhälle. Och det är helt annorlunda. Fascism, att man vet att demokratin är förlevad, att det skapar motsättningar, så det är ju inte några nya tankar som gör så här. Och det är klart, det är ett sätt att... Jag tänker det här med direktdemokrati, det är ju så demokratiskt som, bara kan, som man bara kan komma nära demokrati. Det är ett korporativt Det är ju när varje människa får lämna sin röst och det betyder något. Det var ju så demokratin uppstod en gång. Var det inte i Grekland de började med demokratins vagga? Och då var det så att varje människa skulle få lämna sin röst. Fast då var det ju vissa, då var det ju inte alla, då var det ju vissa grupper som fick. Men de fick inte sitta kvar i parlamentet hur länge som helst. De satt ju någon vecka, sen fick de bytas ut. Det var rullande hela tiden. Och det är ju det, det måste ju vara rullande. Man kan inte sitta i 100 år på samma människor sitter hela livet på och sitter, sätter sig. De borrar sig fast i sina stolar, sitter kvar där, sparkar varandra uppåt med olika nya tjänster, mer betalt. De får villor och de får lyxhotell och till och med nu får de ju slott i Frankrike, hörde jag någon av våra gamla ministrar har fått. Så det här är ju helt på tok det som pågår nu. Och vi tror ju att vi har haft demokrati. Vi har haft skendemokrati. Vi har aldrig haft demokrati här. I generationer har vi trott att vi har demokrati, men vi har inte det. Och det ser ju de som kommer från andra länder. De ser ju det här ganska snabbt. De brukar tala om för oss att ni tror att ni har demokrati här. Men de ser med nya ögon. Vi har ingen demokrati. Och det här kände jag redan som tonåring. Jag kände att det här är inte demokratiskt. Det här är inte. Jag var så arg som tonåring. Jag kunde ingenting om politik. Men jag kände att det var fel. Det här var någonting som var fel. Det stämmer inte med som jag tänker en fri människa.
Och att i skolan redan börjar man vad ska man säga, påverka barnen på så sätt att de ska tycka så som myndigheterna tycker. Ja, vad sa du? Sen kan man fråga vad demonstrationen innebär. Men det här som vi propagerar, det som vi pratar om och berättar om, det är att vi vill att varje människa som har rösträtt och man kan prata i familjerna också med barnen, vad tycker de och så. Varje människa ska ha en röst som räknas. Och då kommer vi räkna de rösterna. Och då kommer vi, knapptryckarna kommer bara bära fram. De är budbärare till folkets röst. Så de kommer inte vara inne i parlamentet och tjafsa och hålla på. Och prata en massa huller och buller och gömma för människor. Nej, representanterna kommer sitta med de olika parlamenten. Eller olika, kanske, vad ska man säga, olika grupperna där. Och så kommer man att berätta för folket hur snacket går där inne. För nu som det är får vi inte veta så mycket. De har till och med hemliga möten där på vissa håll och inga protokoll skrivs. Och det här måste bli slut på det här. Det är våra skattepengar, det är vi som är, vi är deras uppdragsgivare och de ska lyssna på oss, de ska lyssna på folket. För nu går många av de här ministrarna, de går där i egna intressen. De pratar för sig själva, det är inte okej. För de ska föra fram våran talan. Och den här gula knappen vi har där inne, vad är den till för? Jag var inne och tittade själv när de röstar. När de inte får som de vill, då tar de till den gula knappen. Och då får de sittande i alla fall som de vill. Det här är ju så mycket fusk som det bara kan bli. Det är ingen demokrati. Och sitter man där inne och inte kan rösta, då ska man nog inte ha det jobbet. För att man borde ju veta vad folket vill, eftersom man är representant för en viss grupp av människor som har en viss åsikt. Och då måste man ju veta det när man sitter där inne i riksdagen. Så de som lägger ner röster och trycker på gula knappar och sånt, de ska ju ha ingenting i riksdagen att göra. Då ska man inte vara där. För det är vi som betalar lönen för dem. Och när vi pratar om lön så kan jag berätta att om vi jobbar 5 dagars vecka. Om ni kan gissa hur många dagar utav de här 5 dagarna går åt som vi betalar skatt. Som vi jobbar gratis åt staten. Eller gratis, vi jobbar så svetten rinner. Men hur mycket går till skatt? Är det någon som har en aring? Mm. 4 dagar av 5 betalar vi skatt. Och vad får vi för de pengarna? Jo, de köper bomber och granater och skickar till Ukraina, till utomlands. Vi ska föda hela världens folk, men våra gamla fattiga pensionärer och våra gamla sjuka människor, de ska inte få hjälp. Då finns det inga pengar till dem. Det är väldigt konstigt. Det är våra skattepengar, det är vi som jobbar ihop dem. Och staten gör precis som de vill med dem, men de hjälper inte sitt eget folk. Så vi har kommit till ett läge nu där bagarns barn blir utan bullar. Det är inte okej. Men vi är också knapptryckare båda två. Vi är jättemånga nu knapptryckare. Och det är som en vulkan som går över hela Sveriges land. Och det är mer en folkrörelse. Och det är så roligt och det är så kul. Och vi har roligt tillsammans. Och vi är som en stor familj allihopa. Jag tror aldrig jag har träffat så mycket trevliga människor som alla de här knapptryckarna jag har stött på överallt. Vi har också varit i Almedalen och gjorde stor succé där. Det var jättemycket folk som samlades runt våra tält där och alla var glada och glada och skrattar och dansar. Och vi har, trots allt elände som vi har runt oss, så har vi glädjen kvar, vi har kraften kvar. Och vi hjälps åt, vi pratar med varandra, vi stöttar varandra, vi hjälper varandra. Och vi är som en enda stor familj och ni är hjärtligt välkomna in i våran familj. Vi ska göra allt vi kan för att vi ska kunna påverka vårt samhälle genom folkets röst. Våra röster ska höras. Och vi är som sagt var 80-90% som tycker likadant i de flesta frågor. Lyssna på ditt hjärta. Gå på magkänslan. Lita på dig själv. Låt ingen, inte staten, ingen ska förminska oss. Vi är viktiga och vi är människor som har rätt att gå på denna jorden. Och vi är människor som har gjort rätt för oss. Och vi hjälper dem som har jobbat och orkar inte mer. Då lyfter vi dem och då hjälper vi dem. Vi ska hjälpas åt, sa vi. Så att välkommen och fram så får ni veta lite mer om ni vill. Nu ska Eddie säga något här. Tack.
Ja, jag tänkte bara nämna lite grann hur vi skiljer oss från andra partier. Andra partier har ju en partibok som är ett par centimeter tjock kanske. Som innehåller massa olika grejer som deras ideologier står för. Och i de partierna, där viner ju partinpiskan. Att medlemmarna ska ju liksom hålla med om alla punkter. Annars är det ju inget bra. Det här är vårt partiprogram. De ska liksom följa då partiledaren framförallt. Och vår partiledare, det är knappt man kan kalla honom för partiledare. För han har inget mer att säga till om när det väl är dags för röstningen än vad jag har. Och jag är då ytterligare en i mängden som röstar. Så det här är hela partiprogrammet, en folder på tre sidor. Vi har inga andra frågor än att vi ska ha folkomröstningar i alla frågor. Att folket ska vara med och bestämma. Så fort de röstar i riksdagen så ska svenska folket också rösta. Och sen ska jag och andra som mig som kallas budbärare gå in i riksdagen och tala om för dem att så här tycker svenska folket. Och då kommer, tror jag i alla fall, att det kommer bli mycket svårare för sittande politiker att gå tvärs emot folkviljan. När man ser det svart på vitt. För som Marianne sa, någon har varit inne i riksdagen och de har varit så mellan 27 och 50 personer där och bestämt någonting. Och så kommer vi in och säger att ja, men 3 miljoner av svenskarna tycker det här är inte bra. Då kommer det bli mycket, mycket svårare för dem att pusha igenom det här jat på 27 röster. Så att, och dessutom så kommer vi ju sitta med i alla utskott och lyssna. Märk väl, lyssna, för vi är inga politiker. Vi har inga intentioner att komma in och leka politiker. Ingen av oss är politiker. Men vad vi kommer att göra är att sitta med och lyssna och ta med oss vad de har sagt ut på gatan. För idag sitter de bakom lyckta dörrar och pratar om precis vad som helst som vi inte har en aning om. Och sen så låter man lögnmedia säga vad lögnmedia tycker att vi ska veta om vad de har pratat om. Det kommer de inte kunna göra med oss i utskotten. För vi kommer att tala om exakt som det är. Full transparens. Inga hemligheter. Så det är väl skillnaden. Att alla röstberättigade i hela landet har en röst var. Ingen har mer än en röst. Och det är väl det som är skillnaden på knapptryckan. Nu tror jag vi ska ta packa ihop här. Klockan börjar närma sig 3 om ni inte redan sa att vi har slagit 3. Så jag vet inte om Marianne tycker vi ska köra låten igen eller om vi avslutar med någonting annat. Har vi 5 minuter kvar? Okej. Okay. Jag tittade på den klockan. Jag tycker att vi har 5 minuter kvar. Och vad jag har märkt här idag så är det när vi låter Kristin Andersen från EU-parlamentet prata så ser jag att människor och vi som har gått förbi här, de stannar upp och lyssnar och hör, för det här kommer ifrån parlamentet, EU-parlamentet. Och det här är väldigt allvarligt hur EU håller på. De har så mycket ersättning, de har så mycket, vad ska vi säga, de har allting fritt och höga löner alltihopa och inte lyssnar på oss. De är som ett lämmeltåg som bara följer varandra. Men då har vi en kvinna, Kristin Andersen, som sjunger ut och som läxar upp hela parlamentet. Och det tycker jag vi kan spela en gång till. Och sen tar vi våran låt och sen så avslutar vi för dagen, tänker jag. För det här, det är värt att lyssna på henne. Hon pratar på engelska. Men det är jätteviktigt det hon säger. Tack så mycket. I'm pretty sure this vaccine campaign, it will go down as the biggest scandal in medical history, and moreover, it will be known as the biggest crime ever committed on humanity. That is actually what we're talking about, ladies and gentlemen. But that's enough from me. Just will have to say, and I will just say this. I mean, what in God's name have they done with this? It is absolutely, it's actually unbelievable. And what I'm going to say now, I will say to each and every elected representative of the people in every Western democracy, I am asking you, what have you
done. You didn't do your job. And do not tell me you didn't know. Because anyone could have known. And if you have bothered enough to care about the people, if you had bothered enough to do your job, you should have known. And moreover, it is your damn job to know. It is your job to protect the people that you were elected by and that your job is to represent. Once again, I'm asking, what have you done? Ladies and gentlemen, there is so much coming to light. All of the adverse side effects. There is numerous studies now available on fetal disfigurements. There is genetic defects from babies born to women that got vaccinated. What in the hell is going on here? And I do not, who is the beneficiary of all this? Well, I do know it's the pharmaceutical companies, of course. But once again, we as the elected representatives, we need to do our jobs. And I'm really glad that there is MEPs here today. I can only say we will do whatever it takes to bring all of this to light and to make sure that the rights of the people will be protected once again. Thank you. Ja, ja, kära knapptryckare, nu ska vi ta och packa ihop här så att vi ska spela upp den här låten nu igen. Gyllengams låt. Ja, du kan köra den där om du vill, eftersom jag filmar här. Okej, ja, okej. Ja, det har vi en video här. Kanske, nu? Ja, nu ska vi packa ihop här. Tacka för idag. Och hoppas det kommer mer folk nästa gång som vill säga någonting. Men nu avslutar vi med att spela ut markens. Nu tar vi makten igen med Mattias Gyllengam och hans kollega som jag aldrig kommer ihåg vad han heter. Men jag ska försöka lära mig det. Jag lovar Mattias. Jag lovar. Ja, kör. Hej, tack ska ni ha. Löften som sen sviks så fort valet är klart. Detta ständiga tal om förändring medan frihet försvinner var dag. Vi är många nu som ser detta väg kvar. Till den överstatliga maktens union. Vi är många nu som genomskådar det klart. Ni förråder i folk, skor i själva till svåra. Vi är fria om vi själva vill.
då tar vi och packar ihop då. Ja, nu fick ni lite live från Örebro också. Och som ni ser så är det ju lite folk som lyssnar på oss i alla fall. Marianne gör sitt bästa att värva folk som ni ser här. Men nu tar vi oss som sagt och packar ihop. Hej, hej. Ska vi se här.